Multi-Phantom Creations. Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den underbart dåliga filmen Luftslottet, när skiten träffade fläkten. Att vara teaterskådespelare är väldigt annorlunda ifrån att vara filmskådespelare. De flesta tänker säkert att det borde vara samma sak, man ska låtsas vara någon annan. Men det skulle vara som att säga att en öronläkare är samma sak som en ögonläkare. De är båda läkare men har väldigt olika kunskaper. På samma sätt är film och teater två väldigt skilda medier som kräver olika färdigheter hos en skådespelare. Det här kan dock skapa komplikationer. När teaterskådespelare är med i filmer har de en tendens att spela över. Detta eftersom att man måste göra alla gester och repliker tydligare inom teater så att även de långt bak i publiken kan se och höra. I en film är de här överdrivna gesterna oftast inte nödvändiga och ser mest tramsiga ut. Inom film måste man jobba med ett mer nyanserat minspel och mindre rörelser för att få fram trovärdiga känslor. Ett exempel på en teaterskådespelare som inte riktigt lyckas ta sig över till film är William Shatner, som nästan alltid spelar över i Star Trek. Pumping arteries surging. En annan aspekt som är annorlunda är att filmer nästan aldrig filmas i kronologisk ordning. Detta gör så att filmskådespelare får allt ur kontext och måste verkligen känna sin karaktär väl. Inom teater är det tvärtom. Allt görs i kronologisk ordning och man måste memorera mycket längre bitar manus i taget. Jag skulle inte säga att den ena typen av skådespelare är bättre än den andra. Båda formerna kräver mycket skicklighet, men på väldigt olika områden. Och här har vi problemet med kortfilmen jag ska recensera idag. Allt skådespel känns som att det hör hemma på en teater. Och det beror på att det är ett teatersällskap som har skapat filmen. Det som gör det ännu värre är att jag skulle säga att de inte ens är bra teaterskådespelare. Så låt oss börja glo och se varför de här skådespelarna borde hålla sig borta från film och från att skådespela överhuvudtaget. Filmen inleds med att en tjej vid en laptop överdramatiskt och kryptiskt berättar om en traumatisk upplevelse hon har varit med om. Det var här det sket sig. Man tror att man har kontroll. Man tror att inget kan stoppa en. Men det är redan skitit sig innan den så börjat. Ja du, the struggle is real när man har diarré. Allt man är president i sin egen skit. Det räcker med skitliknelser nu, vi fattar. Ångesten kommer och borrar ner huvudet i sanden. Man tror att man är kamouflerad. Kamouflerad mot sig själv. Det där är ju bara en stor jävla hög med ingenting. De har slängt ihop olika liknelser och metaforer som låter bra. Och skit om det faktiskt har något med storyn att göra. Bara kolla hur lätt det är att slänga ihop själv. Verkligheten tär på mig. Jag är ett ankare som grävt mig ner bland spikarna som hamrats ner i samhället. Ät mig innan jag äter mig själv. Det där kanske lät sjukt djupt, men det betyder absolut ingenting. Förresten, vad är det hon sitter och skriver på egentligen? Är det hennes dagbok eller filmar de bara henne när hon övade på replikerna till voiceovern och hittade inget annat skit hon kunde ha i bild där? Det hon försöker förmedla, men misslyckas totalt med, är att en ny person kom in i hennes vänskapskrets och förändrade allt. Hon kom in i spelet, just innan skiten träffade fläkten. Hon säger det som att det är en monumental händelse. Har hon börjat räkna årtal i före och efter skiten träffade fläkten eller? Du, när var den där filmen Gladiator kom ut? Ja, du vet den där med Russell Crowe. 14 år före skiten träffade fläkten. Kan du inte bara säga årtal som alla andra? Före och efter första Robinson-säsongen sändes. Efter den här inledningen, som sa oss typ ingenting, klipper vi till innan skiten träffade fläkten. Huvudpersonen, som heter Camilla, hänger med sina partsystrar. Och de har värsta strandfesten. Det här är Moa som jobbar med oss på grillen. Moa är den nya tjejen i gänget och blir varmt välkomnad. Hej! Nej, det är bra. Kom igen, du kommer ju med as mycket bättre, jag lovar. På vägen hit från andra sidan brasan så såg jag att hela ditt liv suger. Här, ta lite braj. Under den här strandscenen händer väldigt lite av vikt. Vi får se dem festa och bada till musik så låter som att någon ställt en boombox 50 meter bort i en buske och spelar skivan Absolut generisk semestermusik 48 på repeat. I hela scenen finns det bara en sak som är värd att notera. Den här korta konversationen där de säger att en av deras polare som heter Henke har varit på behandlingshem för sitt drogmissbruk och ska få komma ut. Resten är bara ren jävla utfyllnad och man ska inte behöva utfyllnad i en 32 minuter lång film. Vi klipper sen till nästa dag när de har tagit festen till nästa nivå och fyllt Camillas hus med tomburkar. Camillas mamma kommer hem och är inte glad. Fy fan vad det ser ut här. Hon är så arg att de lägger på den här musiken. Men vad fan? Är det folk i alla rum eller? Det är ingen jävla Charlie Chaplin-film ni filmar. Kudda ner med knasmusiken för fan. Men du måste varit riktigt bäng en gång. Skitkul. Skitkul. Vem den var som kom på idén om att de skulle göra en jävla fistbump borde få en fistbump i ansiktet. Så här 7 minuter in i filmen kan man undra vad filmens stora konflikt är. Förbered er, för här kommer det.
Och vad fan är mina skor? Oh my god! Vad fan är mina skor? Hur ska de lösa det här? Hon kollar fram och tillbaka efter skon, men hon hittar ingenting! Hon blir ännu mer irriterad. Men vad är mina skor? För att hitta hennes skor måste de ta sig till Domedagsberget och läsa från Necronomicon baklänges, samtidigt som de cyklar på en enhjuling och har en Beyblade-duell med livet som insats mot Satan! Är fortfarande bängen, de står i hallen. Jaha, så det här var inte filmens huvudkonflikt. Vi får se om någonting annat dyker upp, men jag är rädd för att ingenting kommer kunna slå den här skojakten. Camillas mamma kommer ner efter att hon har duschat. Vad fan vill du? Jag vill att du städar naturligtvis. Men gör det själv! Men vi pratar aldrig längre. Och på vilket sätt skulle det hjälpas av att hon städade? Ja, det här är fin för oss och bonding-tema. Va? Jag sa det här är fin för oss och bonding-tema. Jag är fortfarande ihop med Emil, jag var fortfarande på korven. Och chefen gillar att spana in mina bröst. Är det något mer du vill veta? Nej, jag tror jag fick med Alex position där. Bra. När Camilla har gått kommer mammans kille Flintkall in. Det enda syftet med den här biten är att visa att den här karaktären existerar. Man får inte veta någonting om honom. Varför det här är korkat kommer ni se senare. När Henrik kom hem från Valbo så visste ingen vad som väntade. Camillas pojkvän Emil möter upp Henke på flygplatsen och han gör sin bästa dog impression. Tjena mannen, fuck det är nice alltså. Och han är sjukt dubbad. Han sa antagligen inte alls samma sak på plats. Emil försöker bjuda Henke på öl, men han har slutat. Nej tack, det är bra. Jag är ren. Men vad fan, varför slänga på en löjlig skräckfilmsting i bakgrunden? På kvällen är det dags för party igen. Och Henke visar vad intresserad av den nya tjejen Moa. Det ryktas att Henke har herpes. Fuck you, Emil. Detta gör det lite awkward för Henke. Han går iväg och Moa pratar med Camilla istället. Men jag tycker nästan att vi borde fira. Att du kom hit till oss. Det måste vi bara fira. Med braj och konstig musik. Cue det konstig musik allihop. Sen röker Moa braj för första gången. Det betyder att Camilla har förstört Moa. För vi vet ju alla att det börjar med en cig, va? Sen sitter man där och har dödat hela sin familj och har sina husdjurs päls som kläder. Henke blir också frestad att ta ett blås, men han vet bättre. På behandlingshemmet så tvingar de honom att kolla på jag och Johan dygnet runt med uppspärrade ögon. Så han vet hur illa det kan gå. Så farligt är det väl inte? Inte farligt! Att röka på ens en gång slutar i ett blodbad 110% av gångerna. Moa går tillbaka till festen som börjar spåra ut riktigt jävla ordentligt! Ni får låna huset för att filma, men ska ni hoppa i soffan får ni göra det lugnt. Men mamma, det ska ju vara en tuff festscen! Ni kanske får filma tuffa festscener hemma hos Tobbe, men sånt gör vi inte i det här huset. Emil sticker iväg med en annan tjej under festen och ligger med henne. Och jag orkar inte. Jävla Emil, fan vad jag hatar honom. Wow, det fanns så lite inlevelse i den där repliken att någonstans stannade en persons hjärta. Fattar du? Du har vållat någons död, Camilla. Ska vi inte bara skita i alla andra idag? Vi har ju lovat att komma. Skit i det. Skilja på mensvärk eller dålig hårdag. Så länge du inte har på dig en full bad hair day mössa så har du mitt stöd. Samtidigt som han bestämmer sig för att stänga ut omvärlden ska Emil få lite weed av sin langare. Tjejen han låg med hänger efter honom och gömmer sig bakom några blommor. Någon borde se henne direkt där. Langaren visar sig vara... Flintkalle! Vilken twist! Han som vi knappt har fått se och inte vet någonting om förutom att han är lite sliskig och har en läderjacka. Det... Jag vet faktiskt ingenting om honom så att... Var det väntat eller var det... Okej. Faktum är att den här twisten inte funkar alls eftersom att vi inte visste någonting om Flintkalle. Hade vi vetat att han var en schysst kille hade det här kanske varit lite förvånande. Men nu är det här det allra första vi får veta om honom så då är det inte särskilt mycket till en twist. Tjejen ringer och berättar för Camilla. Att morsans kille Beckna gjorde ont. Men något annat som gnagde mer. Varför var Jossan där? På kvällen är det återigen dags för fest. Och även om Camilla och hennes polare sa att de inte skulle dit så är de där. Självklart bjuder Emil Moa på lite knark. Ta lite på fingret bara. Knuggar du mig? Ja, det är bara lite potatismjöl. Kommer jag göra dig hög som fan då? Kommer få se regnbågar. Samtidigt hemma hos Camillas mamma ringer Flintkalles telefon. Det är så att hon direkt kastar ut honom. Satan, svin av alla miseri! Försvinn därifrån! Fattar du? Lol, okej. Jag ville berätta för morsan och Peter. Så hände det här. Bättre kunde det inte bli. Jo, det hade varit bättre om de kunde skriva manuset utan en massa Deus Ex Machinas. Det vill säga att Henke inte har någonstans att bo, så Moa, som han dejtat i en kvart, erbjuder honom ett rum. I sitt hjärta! Här har du garderober. Moa, om jag ska bo här så måste du sluta. Nu förstår du va? Ja, jag ska.
Jag har knackat intensivt i 2 dagar nu, men jag lovar, jag ska sluta. Jag ska bara dra hem lite snabbt och snacka med farsan och så. Kommer jag tillbaka hit så kan vi planera mer och... Lova nu att du inte dött av en överdos innan jag kommer tillbaka. Men så fort han vänder ryggen till, överdoserar hon på knark. Attsingen! Samtidigt sitter Camilla och hennes mamma och letar efter lägenheter. Men de blir plötsligt avbrutna av Emils one night stand. Varför lade de på en skräckfilmsting när mamman hade gått? Nu tror man för fan att polaren ska mörda henne. Men nej, hon kom bara dit för att lite casual berätta att hon ligger med hennes pojkvän. Och därför bestämmer sig Camilla att göra slut med Emil. Jag och morsan flyttar igen sommaren slut. Nej Camilla, det kan du inte göra, fattar du väl? Det går inte. Du är min största kund, du kan inte dra. Camilla fullbordar sitt breakup och på kvällen är det fest. Igen. Är det typ det enda de gör? Emil får reda på att Moa får till sig dåligt knark och de lägger henne på en säng på ovanvåningen. Emil blir fly förbannad och hämtar langaren för att sätta en pickadoll i tinningen på honom. Peter är en idiot, men du börjar likna en själv! Du ska fan! Och ett helt omotiverat slag i en sus. Den här actionscenen är väldigt med. Slagen är mesiga och återigen, allting är helt jävla omotiverat. Han har verkligen ingen anledning att vara arg på Henke. Och för att göra det här klimaxet om möjligt ännu dummare råkar Moa gå ut precis när pistolen avfyras och blir träffad. I den här biten finns en kaskad av fel. För det första, pistolens riktning borde göra så att hon blir träffad i benen, men hon blir träffad i bröstet. För det andra, hon går från att ha så här mycket blod på sig till att ha så här mycket på 2 sekunder. Det där blodet måste ju verkligen fortsätta ut off camera och sen när de riktade kameran mot den så bara stannade. Och för det tredje, lyssna väldigt noga i bakgrunden. Det där är ju verkligen reaktionen man får när någon dör. Åh nej, min vän är död. Suck, det här var ju tråkigt. Du kanske undrar vad som hände sen. Jag hade gärna fått en ordentlig förklaring på det som hänt hittills först. Alla åkte tydligen in i finkan och sen får vi filmens sens moral. Alla bygger väl luftslott. Men vissa av oss är misstaget att flytta in i det. Hashtag deep. Sen rullar eftertexterna och filmen är slut. Så det där var luftslottet när skiten träffade fläkten. Nästan inget i den här filmen känns motiverat. Man vet nästan ingenting om någon av karaktärerna och den djupa insikten de vill få fram faller platt eftersom man inte bryr sig ett dugg om karaktärerna. Skådespelarna är verkligen långt ifrån de sämsta jag sett, de lyfter inte filmen särskilt mycket. Storyn är dessutom väldigt rörig och många av filmens viktiga händelser drunknar i random filler som till exempel... Vad fan är mina skor? Varenda gång någonting av vikt händer slänger de på en skräckfilmsting som om tittaren behöver upplysas om vad som är viktigt eftersom att filmen är så jävla rörig. Bara kolla här hur många gånger de använder det. Det är bra. Jag... Vad tror du? Men man får ändå säga att de hade lite ambitioner när det kommer till filmteknik och klippning. Det blir dock inget mästerverk av det, men de försöker i alla fall. Så filmen är en salig röra med ointressanta karaktärer. Men ändå tjänar ett par randiga strumpor på sig, så filmen får 10 av 10. Faktum är att twisten inte funkar alls. Eftersom att vi inte twistade någonting av mammans kille.